Turister på den egyptiska semesterorten Hurghada vid Röda havet fick på torsdagen bevittna en fruktansvärd hajattack som fick en dödlig utgång. I videon syns 23-åriga Vladimir Popov, en rysk turist, kämpa för sitt liv när en tigerhaj går till attack. I bakgrunden hörs upprörda och förvirrade skrik. Hajattacker är ovanliga i Röda havet, men förra året attackerades och dödades två kvinnor på samma semesterort. Det är vanligt att just tigerhajar som den som ses i videon går till attack mot människor. Enligt egyptiska myndigheter har tigerhajen fångats och dödats. De har också stängt av stranden efter händelsen.